Det har ju varit rejält kallt i stora delar av landet och det är mer snö på gång till det. Ja, Linda säger det i alla fall. Vi har fantastiskt vackra bilder. Oavsett vad man tycker om kyla och snö så har ju verkligen ni där hemma skickat in de mest magiska bilderna. Det här ser ut som en alla hjärtans vinterbild, Linda. Ah. Ja, det är ett hjärta. Det är jättefint. Titta, vad fint. Var kom den ifrån? Annika Bodell i Hälsingland. Hälsingland, ja, jättevacker. Och från Njutånger också. Ja, visst var det riktigt bra. Mm. Mycket bra. Du, jag har, varit kallt. Har det varit ovanligt kallt? Ja, vad tycker ni? Hur tycker ni att vintern har varit? Jag tycker inte det har varit så kallt. Jag tycker det har varit rått och ruggigt, men det... Ja. Men mycket snö, det är det ju. Större delen av landet är ju snötäckt och riktigt gott om snö. Och sen har vi ju som vanligt haft perioder med riktigt kallt väder och så lite mildare. Och om man tittar sammantaget här under december så har vi ändå haft mildare eller lite varmare normalt i hela landet egentligen. Mm. Vintern kom till den första stationen Tarfala den 2 oktober. Så bredde den ut sig över landet, över Norrland under november-december. Sen dröjde det till mitten på januari innan vintern anlände i landets södra delar. Och kollar vi på temperaturavvikelserna här under januari så ser vi att det var ännu varmare då jämfört med normalt. Men vet du vad jag tror att det är, Linda? Jag tror att det är det här isdygnet som kom som gör att alla tycker att det har varit väldigt kallt. Det kanske. Ja. För ett sånt har vi också haft faktiskt. Ja. Det har du rätt i. När alla stationer hade minusgrader. Kan vara det. Ja. Men sammantaget då, från 1 december till nu så har vi haft varmare än normalt i större delen av landet. Det är bara allra längst upp i norr, i norra Lappland där, som det faktiskt har varit lite kallare. Så har det sett ut. Och nu är det ju vinter i nästan hela landet. Det är några stationer i söder som fortfarande inte har fått meteorologisk vinter. De kanske slipper den och får gå direkt till vår. Kan vara så. Tack snälla Linda. Ja, tack själv. Tack.